Alltså det är inte klokt vad vi har fått bra kod till nya bankkortet. Grattis, så skönt. 11.30, lunchtid. Helt optimalt. Nej. Lilla snuttegubben har vaknat. Vi får gå natt om den lilla filuren. Så, jag skattar så. Mamsen och pappsen är här. Nu har vi inte trevligt där ute. Är det inte rätt tråkigt? Jo, i och för sig. Men... ja, de pratar ju bara jobb och politik. Varför har de inte barn, tror du? Hon kanske inte kan bli grafin. Hon har nog för mycket testosteron. Har du sett att hon har börjat få mustasch? Ja. Eller är det han som inte kan leverera funktionsdugliga spermier? Ja, han har ju för sig rätt tajta byxor, så det kan ju påverka hans tillgångar. Men vi går tillbaka nu. Nu sover den lilla prinsen. Är det någon som är sugen på kaffe och dessert? Jag ska bara låna damernas. Absolut. Vad gott det var. Köttfärssås är en favorit här hemma. Den här killen. Nej men oj! Här ligger ett barn och sover. Och vad fult det är. Har de tappat dig på huvudet? Och du kommer inte få mycket kul i livet med de där föräldrarna. Hör av dig om du behöver lite normal input från vuxna. Vi kan snacka lite politik och jobb. Kanske över ett glas rött hemma hos oss. Kom älskling, vi drar. Ursäkta,